beräkna med huvudräkning, så där. Och vi har ju kvadreringsregel som vi kan använda. Så jag skriver kvadreringsregel igen här. A plus b, parentes i kvadrat, är a upp till 2. Och därmed 2ab, och därmed b upp till 2. Och sen a minus b, parentes i kvadrat, är det a upp till 2 minus 2ab, och därmed b upp till 2. Så för a nu då, så har vi vårt a är den, och vårt b är den där. Så har vi ruten ur av, inte a, 2. Och därmed ruten ur 8. Parentes i kvadrat. Så har vi ruten ur 2. Parentes i kvadrat. Och därmed 2 multiplicerar ruten ur 2. Multiplicerar med ruten ur 8. Och därmed ruten ur 8. Parentes i kvadrat. Ah, man behöver ingen parentes egentligen. Jag tar bort parentes där. Det går bra utan. Okej. Så. Då har jag, om jag ska förenkla, de tar varandra, de tar varandra. Så har jag 2, och därmed 2 multiplicerar ruten ur 16, därför 2 multiplicerar med 8 är 16, och därmed 8. Så har jag 10, och därmed 2 multiplicerar med ruten ur 16 är 4, så har jag 18. Okej? För b. Så har vi det här är vårt a, det här är vårt b. Så har jag parentes, ruten ur 12, så tar jag med ruten ur 3, parentes i kvadrat. Så har vi ruten ur 12 i kvadrat, så tar jag med 2 multiplicerar med a, det är ruten ur 12, multiplicerar med ruten ur 3, och därmed ruten ur 3 i kvadrat. De tar varandra, så har vi 12, så tar jag med 2 multiplicerar med ruten ur 36, och därmed 3. Så har vi 15, så tar jag här med 12 och 3 är ju 15. Så har vi 2 multiplicerar med 36, och ruten 36 är 6. Så har vi 15 minus 12, då blir det 3.